Hej, mitt namn är Jonas Jonasson och jag driver Elite Center i Malmö. Snart är det dags för Teaching Summit. 27-29 oktober ses vi i Halmstad. Jag är supertaggad för att komma till er och föreläsa. Och jag kommer föreläsa i ämnet kost och träning för en hållbar livsstil. Under föreläsningen kommer jag beröra 4 olika faktorer som direkt kommer påverka hur du mår och för att ta din hälsa till nästa nivå. Jag kommer beröra vikten av vila, återhämtning, sömn. Vikten om hur vi rör på oss och hur vi ska röra på oss. Vilken kost vi ska äta, vad som passar just dig. Och hur våra tankar påverkar vårt välmående. Framförallt förståelse för att allt det där i ett samspel utifrån ett holistiskt sätt kommer ta din hälsa till nästa nivå. Fram tills dess hoppas att du får en riktigt härlig tid. Jag ser fram emot att träffas. Sköt om er. Ha det gott.